Ja, Björn Goop kommer in i vinnarcirkeln för första gången den här kvällen. Grattis Björn. Tack Peter. Hur är det med hennes i Bourbon tycker du? Ja, det är bra. Hon har ju börjat jättebra ju, så det var, är det riktigt kul att hon börjar så bra. Hon gjorde en start och sen blev det lite uppehåll. Vad var det som hände där emellan? Jag vet inte riktigt. Jag fick henne. Hon var i fint skick och sådär. Hon hade startat en gång och vad jag hörde så var hon väl inte riktigt frisk den dagen. Det är ju sånt som kan ske. Men hon har tränat på och ja, det känns som att hon har blivit... utvecklas sig tycker vi hela tiden. Så att hon var fin inför debuten och gjorde ett jättebra debut och nu följde upp på ett bra sätt. Vad tycker du om loppet idag då? Vad kände du i henne? Hon kändes fin. Hon var lite pigg och alert lite grann innan. Hon behöver slappna av lite grann men det var lite mer känns som att det var lite ja, att hon ville tävla. När hon väl kom in i det så var det lugnt. Ja, då var det jättelugnt och väl kom iväg i starten sen så det var jättefin att köra. Spännande att följa. Du Björn, hur många har pratat med dig om Sandmotörs insats nere på Vincennes i helgen? Ja, många. Och positivt också. Så det är ju skönt när det är på det hållet. För det är också så där man har en så fin häst så är ju, kan det ju även vara problem ibland. Och då blir det också mycket frågor och prat såklart. Men det har varit väldigt positivt den här veckan. Du, när man lyssnade på dig direkt efter loppet, var det delade känslor då? Eller hur var det liksom? Ja, det är klart. Man åker så långt så blir man ju ännu mer såklart. Och man vill ju gärna kvala in honom och liksom sätta så att man kunde liksom planera fritt framöver efter det. Men nu gjorde vi inte det. Men det var viktigast ändå var att han fick en bra erfarenhet av banan och resan. Och liksom klara av alltihopa det på ett bra sätt och liksom känna att han tycker att det är kul. Och det fick han ju på alla sätt och vis. Och sen så placeringen, ja, det var ju en annan känsla att jag ville ha längre fram. Men han verkar i varje fall verkligen gilla den sen. Ja, han trivdes bra, det gjorde han. Han var lite skärrad av det där med voltstart och så många hästar och sådär. Han var lite konfunderad över det, men han tog sig samman på ett bra sätt och kickade iväg starten på ett bra sätt och verkar verkligen att trivas på kolstuben. Har ni bestämt fortsättningen? Nej, det har vi inte. Just nu lutar det åt faktiskt andra B-loppet redan faktiskt här om 2,5 vecka. Men det är upp till hästen själv. Vi har anmält till alla 3 B-lopp som är kvar. Så får vi bestämma sen utöver det. Men just idag, om vi skulle bestämma idag så tror jag att det blir nästa B-lopp. Vi ser fram emot nästa start och grattis till Rebjörn. Tack så mycket.